Det här är förmodligen den knäppaste video jag någonsin har gjort. Kolla! Det här är en gurka. Det här är en kortlek. Kan man klyva en gurka genom att kasta kort på gurkan så att den går i tur? Jag har en kortlek på mig att göra det. 52 chanser alltså. Kan man göra det? Låt oss testa. För att kunna kasta kort så greppar man kortet så här. Och sen kastar man iväg kortet så här.